Kimmo heter jag, är konstnär och vi ska visa er det här första utrymmet här. Det är en liten entré där, vi ska gå in dit och så ska vi presentera de andra i gruppen. Vi är på Fraktalfabriken här. Ska vi se, vi tycker det är en jättefin entré. Vi har pratat om det här att det var väldigt tilltalande att komma in här från mörkret på den röda mattan. Och här har vi Ulla, professor på HDK. Vad tycker du om rummet här? Jo, jag tycker det är en fin entré som också är en mötesplats och som ger ett blandat. Alltså det finns en rörlighet i rummet där man känner att man kan gå in på lite olika sätt och slå sig ner. Och både vara för sig själv tillsammans med andra. Okej. Ja, jag heter Kim, jobbar på Göteborgs universitet med studieadministration. Och här sitter jag på en plats där man kan ha spontana möten. Man kan sitta och vila. Okej. Hej, Oriana, masterstudent på HDK. Jag sitter här på Ljusfällen. Ja, jag trivs här. Bra, okej. Jag heter Ingeli Malm och jag är präst i Malmö. Och jag befinner mig i den delen av ett rum där man kan samlas med stycken, man kan ge information, man kan föreläsa någonting och ja, en liten rättarhörna nästan. Okej, vi går vidare på den pampiga röda mattan. Vilken ordning ska vi? Ska vi gå längst bort där? Okej. I den ordningen din plats för arbete. Vi kanske ska börja och introducera plats för arbete rummet lite grann där borta. Ja, det så som vi är så jättefint tycker jag det är att det är runt och det finns en kreativ mittpunkt där man kan samlas och tillåtas att vara kreativ, känns det som. Där kan spontaniteten få flöda och också att runt den här kreativa mittpunkten så finns det också möjlighet att dra sig tillbaka i små rum om det bara är skärmar som avskiljer. Men då man kan sitta ensam eller två och två. Det är en suverän form av kreativitet. Okej, jättefint. Okej, har du några kommentarer att rulla om rummet här? Instämmer och så tycker jag framförallt att den här dragställsbälgen mellan att dra sig undan och öppna dörrarna och vara tillsammans med andra. Det är väldigt fint. Ja, det är ju den här fria tanken här, det här rummet, kreativitetsrummet här i mitten. Ja, det enda jag kan tänka lite grann, vi gav ju det här plats för arbete höga betyg, men att det är väldigt många uppmaningar. Så är det verkligen så fritt? Så att, eller är det finns det redan väldigt starka tankar om vad man ska göra vid olika delar av? Okej, du tänker att det liksom är uppstyrt lite grann? Jag tänker att det var väldigt mycket sådana uppmaningar till vad man ska göra på de olika platserna. Okej, jättebra. Okej, vi har fått lite reflektioner på det här rummet. Spännande. Ska vi se här. Har du någonting, Oriana, att säga om nästa rum här? Nästa rum är ganska trivigt. Alltså rummen kan verkligen prata med varandra. Bra arbetsmiljö tycker jag. Ja. Okej. Och det här är då ett rum för det arrangerade mötet. Och det är allting i en cirkel. Och olika typer av stolar som man kan sitta på för små och stora och mjukt och hårt och lite allt möjligt. Och sen lite plats för att hänga upp saker och whiteboard där borta och lite allt möjligt. Någon som har något att tillägga? Det spännande med det här rummet är ju att det är ett rum för formella möten utan att ha en formell inredning. Ja, just det. Det tror jag är väldigt bra. Okej. Och samtidigt pratade vi också om att det finns ju kanske inte så stora möjligheter att dra sig undan eller delta på olika nivåer utan att det kan finnas grupptryck också när man sitter så och allting är fokuserat mot mitten så att säga. Bra, bra, bra. Okej, har du någon sista kommentar? Ja, en cirkel när man sitter så här, det förväntas en delaktighet av alla. Okej. Så det kan ge ett visst grupptryck.
samtidigt okay. En mjuk fin form. Jättefint, bra, bra. Då ska vi gå vidare till nästa. Vad har vi för lite idéer här borta? Det är spännande. Men vi har ju, det har vi, vad vi har tänkt lite grann, ett rum för spontana möten. Det här är alltså ett rum för ISO 26K Awards, där ett förrum eller ett, vad säger vi? Ja, en entré till lite grann. Ja, till Oscarsgalan nästan hade vi i tankarna. Oscarsgalan, ja. Ja, ja, visst, visst. Man får pris. Och... man får priser och det kan vara green room kanske. Att man kan sitta här och känna in sig och... Jag tycker det är bra för jag har fått med. Där har vi också 26K Award. ISO. Vad säger ni? Har ni kommentarer? Jag tänker också att vi fick med barnperspektivet i den här samlingen. Om man kan välja att sitta tillsammans och sitta ner i en grupp här. Man kan också... samlas spontant stående här vid skolbordet bara. Så det känns lockande när man kommer in. Ganska lugnt. Ja. Vad sa du där, Oriana? Inbjudande. Ja, mycket färg och ja, man blir väldigt inspirerad. Okej, okay. Bra, bra, bra. Något annat att tillägga? Okej, okay. Vi tar den sista svepning här så får vi... avsluta. Jo, det jag skulle tillägga det är att det naturligtvis ska vara omgivet av en massa gröna, vackra växter och grejer och sånt som inte man har fått ut, men som finns där i vår fantasi. Ja, okej. Okay. Bra. Tackar för den avslutningen av orden. Mm.